Oj, för det var nog så gott att komma hit och äta glass. Mhm, och det var jag. Sofia, vad är klockan? Jag vet inte. Vi ska vi Eknäs om 5 minuter. 5 minuter? Uh-huh. Då kanske vi borde springa. It is not a human right to stay and not find my broken nation's dream. Open up our eyes so blind that we might find the mercy for the need. Sing, hey now, fill our hearts with your compassion. Stridsarna är: namn Sofia Victoria Madeleine Estelund, ålder 19, utbildning student men studerar språk och turism, lokaliserad i Karis, syskon 1, ögonfärg brun, längd 172 cm. Och namn Sanna Maria Torik Lindros, ålder 18 år, utbildning närvårdarstuderande och blivande student, lokaliserad i Billnäs, syskon 5, ögonfärg brun och längd 158,5. Strussarna fick sitt smeknamn på en lång bilfärd från Vasa då ett kommunikationsmissförstånd uppstod då Sanna och Sofia på bakbänken talade om strumpor och Ida och Marie i framsätet hörde strutsar. Day in history, death is beating you.